För varje val har jag på sommaren funderat, ska jag kandidera en mandatperiod till eller ej? Och varenda gång har det blivit ja. Men den här gången, den här sommaren när jag funderade, så konstaterade jag att vid 49 års ålder, jag har gjort det här väldigt länge. Längre än vad jag egentligen trodde från början, då kanske det är dags att göra något annat. Det är regeringens mest erfarna minister som idag berättade att nu får det räcka. 2004 utsågs Ibrahim Baylan till skolminister av Göran Persson. I nyheterna berättade han hur det var att som 10-åring komma till Sverige från en fattig by i Turkiet. När vi kom hit till Sverige så hamnade vi just precis här. Det var som att komma till paradiset. Sedan dess har Ibrahim Baylan varit Socialdemokraternas partisekreterare, energi- och samordningsminister och som näringsminister. Många lyfter fram hur väsentlig han har varit som en problemlösare, en god förhandlare och så vidare. Och han har ju haft flera politikområden på sitt bord där det har varit infekterat och svåra knutar att lösa. Så att han har varit en viktig person för regeringen. Ibrahim Baylan har ju varit med länge i svensk politik. Han har gjort ett fantastiskt jobb, men nu ska han jobba i 100% tills den dag han ska avgå. Många förvånas över att Baylan väljer att lämna just som han har flera tuffa frågor på sitt bord. Som Cementakrisen och Centerns och Miljöpartiets oförenliga krav om skogsbruk och strandskydd. Det kan ju naturligtvis kanske uppfattas som ett litet svek att han lämnar när det är så mycket att ta tag i framöver och svåra frågor också som ska lösas. Men det kan ju också vara det som också kanske förklarar på marginalen varför han väljer att gå.